bli utflyttning. Det kanske inte blir någon folk kvar, men det kan ju vara bra också. Det kan ju komma något nytt. Järnet. Stålet. Hur vi räknar, är det så att det ska vara billigare idag för oss? Någonstans säger någon, vi ska inte ge oss, vi ska kämpa, vi accepterar allting.